Johan Kalin, våning 5K. 162, Emil Bodesson, Tommy Lindberg. Dag 2. 161, Björn Olsson, Hästeholm. Eller va? 241, Joel Hult, Hästvera, FRC. Han sa någonting. 171, Albin Karlsson. Dag 2, nu kör vi i alla fall. 254. Här har vi en domare. Det var en tv-skärm. Det som att Ready to Race-skylten, den är redo. Jag hade en liten bild jag tänkte lägga upp, men den ska jag hålla lite grann på Jonas. Det kommer komma en jättefin bild sen. Den får du se senare. Nu får vi se dem här. Sexen gör entré här på onsdagen då på semester. Nu ska vi se dem här som är snabbast utav dem. Han är väl Bondesson som är snabbast. Det är så trångt över krönet här. Det är ändå bilåka på riktigt. Ja, och se om Gudmundsson på tredje platsen kan få plats och fightas med dem här. Inte riktigt lika snabbt. Det är så att han har hård uppbackning utav Daniel Svedberg med. Det är kul att han står på fjärde platsen som är kräver. Han var riktigt nöjd med den segern och vi säger grattis och får snack med han sen. Leo Ivarsson med på banan. Jonas, här ser vi Lille hur han kommer på det svåra stället här. Och här är det så. Ja, men det är det. Han bromsar in där också så att han inte liksom, så att han på det sättet flyter ut lite grann. Ger han på sidan där en liten knuff. Här är ett miss. Den utnyttjar han ju direkt. Det är ju Ivarsson som glider ut lite där. Vi får köra hit nummer 5 och så ligger Kasper Grafors. Mm, här är Therese har de sett och här kommer de. Ja, det är ganska jämnt här i starten. Trångt är det, vi ska väl se nu vem det är. Så det är också för att det ser väl ut att vara Marcus Lär. Jag vet inte om det är det. Ja, det blir kanske något riktigt i fångan där. Det blir som det är hela andet och det är en riktigt bra fråga. Det är så att Marcus Svärd håller tätt hela vägen och det händer inte så mycket mer på tvären. Ja, det är så här, kommer det där vägen? Ja, det är väl så att... Det är så att...
ledningen här kördes förbi Joakim Thulén och Olof Gunnar. Titta! Natta tar det här tidigt! Alldeles på slutkampen här då! Får vi skriva trea på henne? Då ska vi då kör i landskampen där. Aha! Det är den stora tävlingen. Många tror att det är bara runt banan så att säga. Ja, men det kan jag verkligen rekommendera för dem som vill vara med och åka. Du, jag tror att Björkis har koll på vilka vi kan få se nu. Ja, han har koll på alla. Jajamän, det är nummer 7 där de är 155. Filip Karlsson, det är sen på Valdemarsvik. 235, Robert Getström, Eslövs FK. 225, Wilmer Nordenvall, FK Ramunder. 229, Johan Johansson, Skövde FK. 223, Ville Örngad, Älvhults FK. Och 250, Henrik Petersson, Söderlappmarken FK. Grabbar, Ville Örngad, startspår 5. Han ger jag som ett fast kort direkt, alltså. Han är riktigt snabb i rallyskogen. Ja, får vi se, här är de iväg nu i alla fall då. Vem är det? Det är inte kanten, men sen är det en åkare. Som vi vill gå bort här, Henrik Petersson. Silver Bullet. Let's go. I väg direkt då. Ja, där är de iväg. Det var inte bra beslag i rummet här för Tommy och Bertil. Thank you.
sanda av bilen lite. Okej, nu ni. Blixten McQueen is on the way. Let's go. Thank you.
Volvo, ja. Linus sa det precis. Tians nyckel är viktig. Ja, på 13. På 13 och 19. Då går vi hitåt. Thank you.
konserv, ja. Och så har vi ju godis. Yeah.
Thank you.
Han rasar ju på. Calido, no era un gran lugar. A pulir el compañero de la hermana de Benin, como no es cual.
Ya no, ya no.
Yeah.
Och det är så på den strömmen. Nu är det frivilligt framme. Jag är framme i sätt. Och det är framme. Och det är framme.
10. Så att det är helt oväntat att Kaplan skulle vara med där framme. Valkvist och Tito Färsson har 9. Ja, och kommer väl också på vidare. Jonas, har du tittat lite grann på Kaplan? Ja, det är ju knappast osäkert seger som har gjort faktiskt åker in för fullt kraft och så. Och nu är det som är lugnt och smart och liksom bara maten efter sin placering och spara lite. Oj, Valkvist blir tvåa och sen påfrykande då. Gunnar får mat. Du vet vad som kommer. Då blir det ändå kul alltså.